2235 eller 2215. En uppgift på en provräkning löd så här. Skriv upp en beräkning som ger det nya priset om det gamla priset på 1600 kronor sänks med 8%. Julia skrev så här. Clara, Martin. Tycker ni hur de tänkte? Jo, Julia skrev så här på något sätt. 100% motsvarar nej, förlåt. Inte den. Hon gjorde inte det. Precis. Delen gjorde hon ju. Okej. Då beräknade hon hela. Multiplicerar med andelen. Hela är 1600. Multiplicerar med andelen som 0,08. Men varför 1600 då? Ja, den sänks ju. Så den som man får här tar man bort ifrån hela. Så hela subtraherar man delen. Och då har man 1600 subtraherar man vad är delen? Där. Det är 1600 multiplicerar 0,08. Så det är ingen ordning. Jag har skrivit först 1600, men det är ingen ordning på det. Okej, det här är Julias. Clara. Vad gjorde Clara? Jo, hon tog 1% i kronor, alltså 1600 i hela, motsvarar 100%. Och 1% motsvarar 1600 divided. Dividerar med 100 så får vi 16. Och då 8% motsvarar 16 multiplicerar med 8. 16 kronor. Det måste jag göra. Klarar det här. 16 kronor multiplicerar med 8 för att få den där 8%. Och exakt samma tar man hela, subtraherar med delen. Det här är delen. Vad gjorde Martin då? Martin gjorde förändringsfaktor direkt. Alltså 100% subtraherar med 8%. Så får jag, fick han 92%. Som är 0,92. Och då för att räkna nya värdet så får man nya värdet, så får man räkna förändringsfaktor i decimalform, multiplicera med det gamla värdet, 1600. Allihopa dessa är rätt. Ingen av dem har gjort fel. Men jag skulle bedöma att Martin har förstått vad betyder begreppet förändringsfaktor. Så är det.